siitä maali. Ei voi välttämättä kyllä Korppelakaan tänään olla tyytyväinen tuohon ratkaisuunsa. Ikon maalivahti valinta on tämän päivän peliin sittenkään onnistunut. Kirjan Lindqvist, 22 seger idag. När du vaknade i morse och började tänka och koncentrera dig på den här matchen, så hade du väntat dig att vi skulle vinna med sådana här siffror? Ja, nog inte kanske med sådana här siffror, men att det kändes nog att idag var det dags för första vinsten och nu kommer den äntligen. Mm. Vad var det som ni gjorde bättre nu än ni har gjort i de tre första matcherna? Något så jag tycker nu att efter varje match har vi nu bara fått spela fungera bättre efterhand. Att, vet inte om det var något speciellt idag, att det lossnade nu helt enkelt bara när vi fick in några bollar och så körde vi på. Är du överraskad att Nypa egentligen, ska man nu säga att ryggraden brast där efter det där 4-1 målet och det var liksom nedförsbacke hela vägen. Är du överraskad? Nå, kanske lite att det kändes ganska plötsligt sen när det gick att vi fick in 2-3 snabba och plötsligt var det 6-7. Men så kan det gå ibland. Mm. Hur viktigt för er som lag var det att vinna idag? No, jag skulle säga att det var ganska viktigt. Första vinsten är alltid viktig och nu kan vi köra på vidare nästa matcherna på onsdagen, så att det är bara att jobba vidare. Mm. Du spelar själv idag 90 minuter, börjar som vänsterback men flyttar in i mitten där i slutet av andra halvleken. Hur är det att byta position så där under en match? Hur påfrestande är det och hur mycket kräver det av en spelare? No, det beror nu på lite att jag nu spelar mycket som mittback, så fast man nu flyttar position lite, så för mig gick det nog ganska bra idag i alla fall. Jag vet inte heller så stor press direkt i den här matchen när vi redan ledde med 5 mål, så det var nog bara att köra på. Vilken där positionen spelar du hellre på? Som ytterback eller i mittförsvar? Ja, det är en bra fråga. Det skulle jag kanske, om jag nu måste välja, skulle jag kanske säga mittback. Men att inte är det så det är jättestor skillnad. Vad skulle du säga om tränaren ska kasta upp dig i anfallet i en match? Nej, köra på bara. Det är det nu. Det är som man säger om någon spelar, så jag spelar. Om bara några dagar så möter ni TPV i Tammerfors. Hur tänker du nu så här på den matchen, inför den matchen, att hur den matchen kan man vänta sig? Ja, nu gäller det att ta det lugnt nu en dag i alla fall och försöka vila kroppen. Att kommer ju snabbt på den här nästa match. Jag har nu ännu hunnit fundera så mycket på den, men att det är bara att jobba vidare nu med det här, bra känsla i magen. Vad skulle du helst ta med dig från den här matchen idag när ni vinner 7-2 till följande matchen mot TPV? Ja, det är väl hela känslan inom magen när vi spelar och allt löper på bra, det här liksom flowet, att vi ska få det att fortsätta.